Hej från badkaret. Oh, som sagt. Har med förkylning och inte mår så jättebra. Och småont i kroppen. Finns inget bättre än ett badkar då. Faktiskt. Så då ber jag om ursäkt om det ekar lite. Oh, jag släppte näsan helt och hållet nu. Jag kör ett varmt bad med sån här förkylningsbadolja. Eller vad den heter. Så med Aquacolypus eller vad den heter. Det är mint typ. Oh, det finns ju på apotek att köpa. Och så finns det väl ner på Life eller vad den heter. Oh, helt så avslappnad. Det är skönt. Nackdelen när man ligger så att man liksom glider ner. Men det är skönt. Finns inget skönare. Jag har ändå sett det också att när jag blir så här förkyld. Jag täter näsan och så här. Då får jag liksom lite svårt att andas. Visserligen har jag ansträngningsastma annars. När jag är ute och går så kan det liksom komma. Men när jag har förkylning, alltså, gud vad jobbigt, då blir det bara 10 gånger värre. Och jag ber om ursäkt också om nu belysningen är lite si sådär. Men, ja. Vad brukar ni göra när ni har förkylning och så här? Har ni någon kul, bra förkylningskure som ni tycker om? Så kan ni skriva den nere i kommentarsfältet om ni vill. Jag vet att många brukar köra med ingefära och citron och honung eller någonting sånt där. Alltså i varmvatten, gör som ett te på det. Syrran brukar göra det. Jag brukar köra, eller enbart för halsen, för jag har lite ont i halsen och så nu också. Då brukar jag köra helt vanlig citronte. Det är liksom morgon och kväll, ibland på eftermiddagen också. Alltså det är jättebra. Åh gud, vad skönt. Alltså. Kom ihåg när jag skulle gå och kolla på den här lägenheten. Det första jag såg när jag kom in ifrån ytterdörren. Det var, hon hade ju badrumsdörren öppen då. Jag såg att hon hade badkar. Alltså den här lägenheten hade badkar. Och då sa jag, strunt i hur lägenheten ser ut annars. Jag ska ha lägenheten. Bara på grund av badkaret. Och sen är det såna varm, så är det sånt där varmvatten som inte tar slut, utan man kan duscha hur länge man vill så är det fortfarande varmvatten. Inte så här som jag på andra vissa ställen. Min förra lägenhet, då var det bara att man kunde bara duscha i 5-10 minuter och sen var det så jättekallt. För de hade såna här varmvattenberedare heter det. Och det är inte bra. Hatar dem. Visst, det är ett bra sätt att spara på vatten och så. Där är väl miljövändigt där väl kanske. Men nej. Det ska vara så här. Att man kan duscha när man vill. Och hur länge man vill. Och så här, jag älskar det. Och speciellt när man kommer hem från jobbet. Och så när man har suttit på stolen. Deras pinnstolar. Har inga bättre stolar än. Och när man är så här stel i nacken. Och så här. Då är jag så. Älskar det. Badkar är bra. Men samtidigt är nackdelen, den är lite jobbig också. När man måste gå under badkar för att göra rent i den här hinken. I avloppet. Vilket man gör vad, typ var tredje månad eller något sånt där. Blir väl att dricka lite te sen innan man går och lägger sig. Eller gör ordning termosen så man har te inne i sovrummet. Bra idé. Hittade en sån här jättebra termos på Coop när jag var iväg med mamma för sist. Och det bästa med den termosen, man kan både ha kallt och varmt igen. Liksom, den blir liksom inte förstörd. Bara för att man har kallt vatten igen eller varmt liksom. Så det är jättebra. Och speciellt sen till vintern.
Och det är också jätteskönt när det är vinter och kallt ute, då kan man krypa ner i badkaret. Och ibland kan jag ju också liksom bara ligga i badkaret utan badvatten och bara låta duschstrålen liksom bara falla liksom ner på en. Det är jätteskönt det också. Och så kan jag meddela en ny podcast på Folktron och Väsen kommer ut på fredag. Och det är om väsnet Draugen. Den är jättebra. Alltså, jag blev faktiskt nöjd med det här avsnittet faktiskt. För grund att jag hittat ett nytt redigeringsprogram nu, ett gratis redigeringsprogram, för det är videopod, någonting sånt där. Jättebra. Det bästa är att man kan lägga en bild och sätta ett långt, jag vill säga 6 minuters långt ljudklipp. Och sen har man bara bilden och sen blir det en video på det. Det kan man inte göra i Moviemaker, så. Men det där nya redigeringsprogrammet är jättebra. Jag har inte riktigt börjat lärt mig den riktigt ännu, men det verkar som att man ska kunna använda green screen till den också. Så det är ju bra. För vi har en sån på jobbet. Alltså en green screen. Så då kanske man ska ta och låna den. Inte låna hem den, absolut inte. Men alltså man spelar in på jobbet. Så får vi se vad jag gör någonting. Men jag har haft lite små tankar omkring det. Okej, jag bara smälter bort här i vattnet. Det är så skönt. Det när man skulle haft nu, haft någon som kunde massera en. Skönt. Nej, men det är det bästa som finns när man är förkyld. Om man inte har pengar så man kan gå till badhuset och sitta i bubbelpoolen, det är också jätteskönt. Och sen är bastun, torrbastun okej. Okay. Så har de en ångbastu som är helt kaklad med så här vit kakel. Och den älskar jag, speciellt när man är så jättetät i näsan och inte kan andas överhuvudtaget. Och så går man in i den där ångbastun och det bara liksom släpper upp på en gång. Det är det bästa som finns. Det är också ett bra tips. Det är ju inte så dyrt att gå till badhuset egentligen. Speciellt inte om man nu har sånt här femmanskort från Försäkringskassan. Då tror jag att det är bara 60 kronor tror jag att det är för en vuxen. Om man har femmanskort. Så det är ett bra tips. De som har LSS, kolla med Försäkringskassan och handläggare om förmånskort om ni inte redan har det. För ni har rätten att ha förmånskort om man har LSS. Eller är förtidspensionerad. Så då har man rätten att ha den. Så. För man kan göra ganska mycket med den där kortet. Till exempel, man kan åka billigare på bussen. Ursäkta. Jag kan inte riktigt hålla för munnen nu heller på grund av att jag håller i telefonen. Och så har jag andra armen under vattnet. Nej, den där går inte. Då blir det som det blir. Och sen vissa biografer, jag tror att SF bio kan man också visa fram den där femmanskortet. Jag har dock inte testat, men jag har hört att man kan göra det. Så där kan ni också skriva ner till om ni har femmanskortet och har fått rabatt på det via femmanskortet på bio. Skriv ner gärna i kommentarsfältet. Vi vill reda, eller gärna få reda på det. Mera, buss, bio, bad. Jag tror att vissa gym också. Jag är inte säker, men det beror lite på. Man kan komma ganska långt med det. Nej, nu börjar videon bli nästan 10 minuter lång. Det är bra. För det var förkylning. Åh, herregud.
Nej, det får vara nu. Så ses vi till nästa gång. Och glöm inte, ny podcast, Folktron och väsen. Del 4, Dragon, kommer ut 11:00 på fredag. Så glöm inte att kolla in den då. Så ses vi till nästa gång. Hejdå!